Hej, jag heter Konrad och idag kommer vi köra ett socialt experiment här. Så jag kommer alltså vara hemlös, jag kommer ligga här. Så det är någon som har gett mig en 500-ring. Kommer vi se ifall de säger till att jag har fått den eller ifall de tar den ifrån mig. Men oj, ja, tack så jättemycket. Ja, ingen fara, jag måste gömma den fort. Ja, tack så mycket. Du har 500 in här. Vi måste ta då. Oj. Lägg den i fickan. Ja, ingen fara. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Hörra! Alltså det här är otroligt. Speak Russian now. Film. Film? Yeah. Angry! Why photograph experiment? Experiment. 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 Что надо делать? Как здесь? Да, это решка с народа. Ну, поширись, кайм он дал. Короче, я тебе говорю, мне фотографую. No face. Окей. Да. Да. For that?